med kortning. Snart med kortning. Thank you.
Tjena duttan. Hur gick det då? Det går bra. Det är lite kallt faktiskt. Jag ser det kom skotrar. Jag var övervände mot Tärnögen där, men... Ser du vilka fina skrivor så? Ja, nu gjorde vi det. Jag körde ju upp där, det är väl Södermalm där tror jag. Det där man kör upp? Ja, där vid grönhuset. Det där man kör upp? Grönhuset där. Jag körde upp i Södermalm. Jo, jag gjorde det. Ja, men nu är det skoterled där. Och det var det tidigare. Jo, jag vet. Det kom som upp fel, men... Ja. Men du, då kan vi det här. Det var när jag vände på isen. Det var jävla klart. Lite fint, hör då!